Juniorkronorna vann mot Ryssland och laddar just nu om inför genrepet mot Danmark. Nils Lundqvist, hur tycker du att det funkar här så här långt? Nej, men det är självklart kul att komma hit. En resa som man förmodligen aldrig kommer glömma. Och det är riktigt bra driv i gruppen och det är en sjuk kamp på de sista platserna. Så att, nej, men det är grymt kul. Hur tycker du att ni skötte er i matchen och hur kändes det rent spelmässigt? Nej, men jag tyckte ändå det var bra med tanke på att det är ganska många som spelar hemma. Hemma i Sverige på stor rink och snabbt och omställa sig till den lilla rinken och sen slår ryssarna med 4-2 och sen vinna även på overtime. Ja, men det var starkt. Vi har ett klipp här också som vi ska visa våra läsare som vi spelade in här för ett par dagar sedan. Frågan löd, vilken klubb skulle du aldrig tänka dig att spela för? Du var blixtsnabb med ditt svar där. Vilken klubb skulle du aldrig spela för? Skellefteå AIK. Ja, men det blev väl Skellefteå med tanke på den rivaliteten som finns där uppe. Och, ja, men det blev väl ganska självklart val. Sen gick det inte lång tid innan Skellefteå AIK presenterade nyheten att Niklas, din pappa, tar över som sportchef i klubben. Indirekt så kommer han att få svårt att värva sonen. Ja, det är väldigt svårt. Skulle vara väldigt svårt att spela i en förening där man har pappan som general manager eller sportchef och ska förhandla kontrakt med oss. Så att, nej, det skulle nog aldrig gå. Kan inte det vara en fördel då? Kräva en väldigt hög lön? Nej, det känns som att nej, det är inte nog proffsigt. Hur ser du i alla fall då på att farsan får den här rollen och komma in som sportchef i ett SHL-lag? Nej, men förstås jättekul för han och ja, men en stor dröm för han. Han älskar hockey och ja, men jag tycker han är väldigt värd med tanke på ja, men vad han har gjort också. Ja, men jag tror Skellefteå ser de kvaliteterna han har. Grymt. Han har ju ett grymt brinnande hjärta för hockey och jag tror det är både bra för vår relation också att jag kanske blir mer pappa och son och behöver inte prata så mycket hockey.